Då är klockan 20 över och vi sätter igång detta seminarium. Hjärtligt välkommen allihopa. Eva Reimers heter jag, kommunikationschef på E-hälsomyndigheten. I morse, alla ni som var på invigningen, så hörde vi ju ministern prata om den e-hälsovision som har överenskommits mellan SKL, Sveriges kommuner och landsting, och regeringen. Man sticker ut hakan lite och säger att år 2025 ska vi i Sverige bli bäst på e-hälsa. Nu har vi några representanter här från Inera, SKL och E-hälsomyndigheten. Och vi hörde ju att ministern sa att nu räcker inte med en vision, utan det gäller att gå från ord till handling. Nu ska det bli verkstad. Så ni ska berätta nu, Sofie Zetterström, vice vd och marknadschef på Inera. Jean-Luc Avier-Stam från E-hälsomyndigheten, utredare där. Och Patrik Sundström från SKL, samordnare för e-hälsa. Om hur era respektive organisationer nu funderar kring den här e-hälsovisionen och förbereder er och hur ni ska se till att det blir verkstad. Varsågoda. Tackar. Och du, var det jag som hade fått hörs eller? Nej, jo nu. Inte alls. Nummer två har jag på min. Hörs jag nu? Ja, nu hörs jag. Det är jag som ska börja här och jag kommer kanske inte att börja just i verkstaden, utan jag tänkte vi skulle börja med att kika på den här visionen som SKL och regeringen då kom överens om för ungefär 3 veckor sedan, för er som inte har sett den. Och jag vet att ni är många här, särskilt på Vitalis, som säkert är sugna på och kanske frustrerade, liksom ni vill ha mer action än en vision. Och det vill ju vi också förstås, men precis som hur många av er var lyssnande på ministern i morse? Ja, men ni var några stycken. Men precis som honom så är vi också egentligen helt övertygade om att vi måste på något sätt börja här med ett mer långsiktigt handslag på en övergripande nivå och peka ut riktningen. Vad vill vi egentligen med digitaliseringen, hälso- och sjukvården och socialtjänsten? För precis som vi hela tiden pratar om, så pratar vi om e-hälsa inte som målet, utan som ett verktyg för att nå någonting. Och då behöver vi vara på något sätt konkreta. Och man kan tycka att det är på en övergripande nivå och att det är på en molnfri höjd. Men tittar man egentligen på vad som står i visionen och var den pekar någonstans, så tycker jag att den är rätt tydlig. Man pekar ut en tydlig målgrupp för visionen. Det handlar om att människor i Sverige ska kunna leva ett liv med bra hälsa, bra livskvalitet, stor självständighet. Det rimmar egentligen väldigt väl med själva verksamhetsidén egentligen för hela hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Och jag tycker också att det uttrycks väldigt bra i det här numret av Dagens Samhälle som jag läste på vägen hit till Göteborg idag. Där Sara Riggare på ett väldigt, väldigt bra sätt tycker jag uttrycker behovet av att vi ändrar kursriktning i hälso- och sjukvården. Hon pratar här ur sitt perspektiv som patient. Och min personliga uppfattning är att det här är lika giltigt på socialtjänstens område. Vi måste se till att sätta våra invånares behov i centrum och möta deras förväntningar. Tittar vi lite grann i backspegeln så kan vi självklart konstatera att det är otroligt mycket som har hänt sedan den första egentligen nationella strategin sattes för 10 år sedan. Och vi har gjort väldigt, väldigt mycket bra. Inte minst på den nationella nivån. Många gånger så tycker jag att vi har ett lite för dåligt självförtroende, vi som jobbar med e-hälsa. Men tittar vi i andra länder så är det nästan ingen som har den typen av nationell samverkan som vi har. Vi kan hitta excellenta hälso- och sjukvårdssystem eller socialtjänstutförare som i sin lilla bubbla gör någonting väldigt bra. Men väldigt få har de forum som vi har på nationell nivå. Men samtidigt så ser vi att det stora genombrottet har ju inte riktigt ägt rum. Om vi jämför oss med en del andra sektorer så ser vi att digitaliseringen har ännu inte kommit att riktigt liksom transformera och förändra sättet som vi levererar hälso- och sjukvård och socialtjänst på. Så det genombrottet väntar vi fortfarande på. Och tittar vi lite grann på de här utmaningarna som jag radat upp där, så är de välkända för er. En otroligt viktig utmaning handlar om att säkra informationsförsörjningen och se till att medarbetare har tillgång till den information man behöver. Och egentligen idag så egentligen borde det vara omöjligt att kunna säga att man har brist på information. Det är egentligen bara att gå till vårt privatliv.
Vi har våra telefoner, vi har våra läsplattor. Vi är egentligen vana att kunna ta reda på vilken information som helst, när som helst, var som helst ifrån. Alltså just in time när vi behöver den. Och det är så här det ser ut hos våra invånare. Så jag tror att vi har en pedagogisk utmaning att kunna förklara för våra invånare att vi är en sektor som är så vital och högrisk egentligen som hälso- och sjukvård och socialtjänst. Ja, där saknar alldeles för ofta våra medarbetare tillgång till rätt information. Jag tror att det är många som inte kan förstå hur det hänger ihop. Vi har också stora behov och behöver rikta våra insatser till att möta människors förväntningar på ett bättre sätt. Människor vill kunna agera digitalt gentemot hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Människor vill inte vara patienter och brukare, utan de vill kunna ha kontroll över sin egen hälsa och sin egen livssituation. Här behöver vi ta ytterligare kliv de närmaste åren och se till att vår digitala tillgänglighet ökar, vårt digitala erbjudande ökar. Och att vi behöver förbättra medarbetarnas arbetsförhållanden, det vet vi. Vi behöver hitta smartare arbetssätt. Här tror vi att digitaliseringen är nyckeln för att vi överhuvudtaget ska kunna leverera välfärd av en hög kvalitet framöver när vi tittar på de utmaningarna vi står inför. Och vi behöver också ha en möjliggörande lagstiftning. Och den här lagstiftningsfrågan, den är ju alltid aktuell, men jag tänker att den är egentligen särskilt aktuell just nu. Tittar vi på våra medlemmar från Sveriges kommuner och landsting, så inte minst på landstingssidan så har vi många landsting som nu är på väg att handla upp nya informationsmiljöer. Och det är klart att göra miljardinvesteringar och basera kraven på en lagstiftning som de ser inte kommer att göra möjligt att bedriva hälso- och sjukvård och socialtjänst på det sätt vi behöver. Det är inte bra. Så här behöver vi få till en lagstiftningsförändring. Ett annat sånt angeläget område handlar om behovet som vi har olika aktörer att kunna möta invånaren på ett samlat sätt. Och här behöver vi hitta en sån lagstiftning som möjliggör för den typen av samarbete som vi ser behövs. Vi tror att de flesta invånare, de struntar egentligen om det är kommunen eller landstinget som står för insatsen. De struntar i om det är någonting som vi kallar hälso- och sjukvård eller socialtjänst. Man har en utmaning kopplat till sin hälsa och sin livssituation som man behöver ha stöd i. Och då behöver vi ha en lagstiftning som möjliggör det. Tittar vi kort på de insatsområden, eller tittar vi först på visionen, så kan vi säga att den är långsiktig. Det är ett långsiktigt arbete som vi nu inleder, vilket jag tycker är otroligt positivt. Att man pekar ut en vision som sträcker sig 10 år fram i tiden eller 9 år fram. Rent konkret så har vi precis inlett ett arbete med att ta fram en eller flera gemensamma handlingsplaner eller insatsområden, åtgärdsförslag. Alltså någonting som mer konkret ska visa hur vi kan realisera visionen. Och vi är också överens om att det här fortsatta arbetet i större utsträckning än tidigare måste bygga på mer av gemensamma målsättningar, samverkan och koordinering, en större tydlighet i ansvarsfördelningen och framförallt också ett mer samlat stöd till implementering och införande. Det här innebär inte att vi behöver sätta igång egentligen hur många nya grejer som helst. Vi har en känsla av att det pågår väldigt, väldigt mycket bra saker ute i kommuner och landsting, på myndighetssidan och så vidare. Men att vi har en oförmåga att koordinera arbetet. Så vi tror att vi skulle kunna få ut betydligt mycket mer av det vi redan gör idag. Det här är de insatsområden som vi pekar ut i visionen som särskilt prioriterade. Och det här ser ni, det här handlar egentligen om helt basala grundläggande förutsättningar för att vi ska kunna ta tillvara digitaliseringens möjligheter. Den första handlar om lagstiftning och regelverk, och det är ett statligt ansvar. Här har vi regering, riksdag och de statliga myndigheterna som har ansvar för den frågan. Men tittar vi på de andra frågorna när det gäller arbetet med informatik och generellt med standardisering, så behöver både statens, SKLs, Ineras, enskilda huvudmän och leverantörerna steppa upp sitt arbete och öka engagemanget i frågan. Vi behöver skapa processer för att se till att vi mycket snabbare, att vi kan öka takten i införande och implementering på de här områdena. Avslutningsvis så vill jag bara peka på att det finns otroligt många andra områden som är helt avgörande för om man ska kunna ta vara digitaliseringens möjligheter. Jag tror också att man kan ha rimliga förväntningar på vad den nationella nivån kan åstadkomma, och det är ju just grundläggande förutsättningar. Men den största investeringen och största arbetet, det måste ju ske ute i verksamheterna. Det är ju mötet mellan våra verksamheter och våra invånare som värdet skapas. Det är där vi ska förändra våra arbetssätt med hjälp av digitala lösningar. Och för att göra det så behöver vi, inte minst från SKLs sida, stödja kommuner och landsting på en stor rad andra områden. Och ska jag nämna ett avslutningsvis, så handlar det om förändringsledning, där vi ser att vi behöver utrusta ledare i hälso- och sjukvården och socialtjänsten med verktyg att leda den här resan i digitaliseringen. För digitaliseringen kommer också att stöka till det, och då behöver vi ha starka och modiga ledare. Av den anledningen så kommer vi nu, vi precis i dagarna på, håller vi på att etablera
ett förändringsledningsprogram till stöd för just kommunernas digitalisering av vård och omsorg. Men jag tittar här på min klocka och ser att tiden börjar rinna ut, så att jag tänker att jag stannar där och så får ni ställa frågor efteråt, så lämnar jag ut till nästa kompis. Tack. Tack Patrik. Hallå, hör ni? Ja. Tack så mycket Patrik. Jean-Luc Weirstam heter jag från E-hälsomyndigheten. Först vill jag bara liksom instämma. Jag tycker du är en jättebra beskrivning Patrik av nuläget på något sätt. Både bakgrunden och behoven. Och där är vi väldigt eniga, SKL och staten, om vi ska spela de rollerna. Du gjorde en bra beskrivning av alla som var inblandade. Jag tänkte visa en bild som vi har tagit fram som också illustrerar det här ekosystemet som vi rör oss inom. Och här är det tydligt det som Patrik tog upp, att i mitten finns det som allt handlar om såklart, i de här individerna, patienterna, brukarna. På något sätt, om man ser det som en blomma, så är det ju pistiller och ståndare där. Runt dessa mest viktiga finns en rad kronblad, och där är många aktörer som är med och ska skapa värde inåt. Och här finns E-hälsomyndigheten som är en av dem. Och nu pratar vi om den här visionen som Patrik presenterade. Vilken roll ska E-hälsomyndigheten ha i visionsarbetet? Och här, vi ser ganska naturligt att det som Patrik också lyfte, samordning och ledning är en viktig del i ett framgångsrecept. Och här har vi en roll att spela. Just i nuläget så jobbar vi med handlingsplanerna, tar fram dem, ser hur vi ska realisera visionen. Så att tyvärr kan vi inte visa så mycket verkstad i det bemärkelsen just nu, men det är verkligen nästa steg som är på gång. Vilka principer leder oss i detta arbete? Patrik tog också upp dem. Det är individen i fokus. Det gamla systemet handlade mycket om, tyvärr, stuprör. De måste vi bryta så att vi ser till att skapa värde för individen, för patienten. En annan viktig princip som vi har identifierat är det här med huvudmannaskapet. Att vård och omsorg tog det upp, men även alltså vård och hälso- och sjukvård, men också omsorgen, socialtjänsten, den måste integreras. För att behoven som finns, som sagt, de är inte knutna till huvudmannaskap, utan de finns hos individerna. Så det är viktiga principer som vi tar med oss in i arbetet med att realisera handlingsplanen. Ja, jag tänkte vi kan för lite tid i frågor sen, så kan vi låta Inera berätta lite om er del. Tack. Hörs jag? Ja, jag hörs. Bra. Ja, Inera ägs ju av landstingen och regionerna och bildades redan 1999. Och vi är nu inne på våran tredje handlingsplan som omfattar 2013-2018. Den här handlingsplanen speglar den nationella e-hälsostrategin kan man säga, och konkretiserar den på en nivå som alltså omfattar landsting och regioner. Och i handlingsplanen så finns det då målbilder för 2018 ur de här tre perspektiven som också finns i nationella e-hälsostrategin: individen, medarbetaren och beslutsfattaren. Och väldigt mycket handlar ju då om tillgång till rätt information. Och det här är ju ett av Ineras absoluta grunduppdrag, att koordinera och stödja en standardiserad och sammanhållen informationshantering. Så detta är vad vi jobbar mot, och jag kan tycka att den här handlingsplanen funkar fortfarande bra. När den kom så tyckte man att 6 år var oöverstigligt, men jag tycker att den funkar bra som styrdokument. I handlingsplanen finns det också, utöver de här tre målbilderna, så finns det också årsvisa kvantitativa mål som väldigt mycket handlar om anslutning och användning av de tjänster som finns. Och jag vet att många landsting och regioner har använt den här handlingsplanen för att skapa egna regionala handlingsplaner. Sen kan jag väl inte påstå att vi har uppfyllt de här målen. En del av målen är ju också lite grann av visionskaraktär. Kanske mera inriktningsmål, inte riktigt möjliga att nå. Men de har ändå haft en viktig funktion för att visa på en inriktning. Det vi gör nu, det är att vi börjar titta på en uppdatering av den här handlingsplanen. Och det här är än så länge verkligen bara på idéstadiet, och vi har ett bruttomaterial som vi kommer att behöva
diskutera och förankra både med alla våra 21 ägare men också med SKL, eftersom Minera är i en process att bli ett SKL-företag. Så det är en omfattande hantering och förankringsarbete. Men vi har trots allt börjat försöka titta på vilka fokusområden ser vi framför oss att vi behöver samverka kring under den här perioden. Och det här handlar ju nu om en 9-årsplan. Så att det är ju nästan omöjligt att räkna ut hur världen ser ut om 9 år. Och vi har ju pratat om det, Patrik, också, att det här måste ju bli ett levande dokument. Det kan ju inte vara så att vi fastställer en handlingsplan i år och sen ska den hålla i 9 år. Det är helt omöjligt. Utan det här, de här fokusområdena speglar vad vi kan överblicka just idag. Och det handlar om att på olika sätt utifrån Ineras perspektiv då, och Ineras roll att koordinera och stödja framförallt informationshantering, att bidra till en perspektivförskjutning, till exempel i synen på individen som nav för vårdens processer och där också både tjänster och verksamhet ska byggas kring individer. Att försöka åstadkomma en perspektivförskjutning från vårdfokus till hälsa. Att satsa mer på sjukdomsförebyggande och hälsobefrämjande åtgärder. Vi tror ju också på det här med att individen ska kunna hantera betydligt mer själv. Det handlar både om att avlasta vård och omsorg från administrativa tjänster som individen kan hantera. Men det handlar också om att skapa möjligheten till egen handlingsfrihet och flexibilitet. Informationshantering som sagt var i vårt grunduppdrag och där vi redan idag är nav för 5000 integrationer mellan system, samtidigt som vi ser att behoven är enormt stora. Och det här med att integrera system, vi försöker jobba mot att så mycket som möjligt ska kunna vara samlat i journalsystemet. Alltså som medarbetare i vård och omsorg så ska man kunna arbeta inom sitt journalsystem. Där ska man kunna ha den information och de tjänster och det stöd man behöver. Effektiv resurshantering handlar både om digitalisering. Vi ska bort från all pappershantering. Allt som går att hantera digitalt ska hanteras digitalt. Men det handlar också om att till exempel ta fram tjänster för att kunna dela kompetenser över vårdgivargränser. Säker läkemedelsanvändning nämndes ju tidigare idag också, och där vi ju fortfarande jobbar mot att vi ska åstadkomma en samordnad läkemedelslista som är integrerad i alla journalsystem. Men sen är ju grundförutsättningarna för att det här överhuvudtaget ska fungera är att vi samverkar, att vi koordinerar arbetet gemensamt, att vi satsar mycket mer på införande och användning. Vi har massor med fantastiska, jättebra tjänster på plats som man skulle kunna räkna hem effekterna av på några veckor, men som fortfarande inte används i den utsträckning som behövs för att man verkligen ska få ut nyttan. Vi måste komma över den här tröskeln. Och allt det här handlar ju slutligen om förändringsarbete, verksamhetsutveckling, ledning och styrning. Vi har också tagit fram en bruttolista som jag inte kommer att gå igenom här med mål. Och det här handlar också om vad tror vi att man ska ha uppfyllt under de här 9 åren. Och det handlar väldigt mycket om att faktiskt införa och använda de tjänster som finns idag. Men vi ser också just det här med att kunna räkna fram nyttan och kunna beskriva effekterna, nyttoeffekterna av de investeringar vi gör är avgörande. Så att det här är någonting som vi också vill fokusera på, att verkligen hitta de här modellerna för hur man ska räkna hem de investeringar man gör. Och återigen, hela strukturerna måste ju stödja det här med digitalisering. Allt ifrån avtal med utförare, ersättningsmodeller, kompetenslyft. Hela systemet måste stödja digitaliseringsutvecklingen. Och vi har pratat om verksamhetsutveckling, vi har pratat om förändringsledning, och vi vet ju att det här är det absolut svåraste som finns. Så det här krävs gemensamma insatser på alla nivåer, och därför välkomnar vi verkligen det här kraftsamlingen som vi nu gör med den nya visionen. Tack så mycket allihopa. Det var en del kloka saker som sades här, trots att det bara var 3 veckor sedan ungefär som visionen landade på våra bord.
Jag tänkte på dig, Jean-Luc. Du nämnde det här med samordning. Kan du utveckla lite mer kring hur e-hälsomyndigheten kommer in där? Då kan jag anknyta till det som du tog upp gällande att liksom börja där man står på något sätt. Vissa saker kan vi göra redan idag. Vissa saker kräver lagändring och så, men vissa saker kan vi göra redan idag. Vi är djupt inne i läkemedelsområdet. Vi har ett sånt ursprung på på e-hälsomyndigheten. Och där jobbar vi till exempel med att apotek och vård ska ha tillgång till samma information. Det är en sån här enkel, konkret fråga som vi faktiskt idag jobbar med. Jag tyckte ministern nämnde en gemensam läkemedelslista, att det var först ut som en konkret åtgärd. Så det var vi glada för, ja, eller men hur? Det blir ju, där blir ju vi såklart en nyckelaktör tillsammans med alla andra. Det är liksom, men vi, jag tror därför kommer vi få en ledande samordnande roll. Det behövs. Och sen så finns det ju och kommer finnas ett antal forum, antar jag, där vi alla får hitta vår roll, för att det finns ju mycket att göra på olika håll. Jag tänkte på Patrik också, du pratade ju förändringsledning. Vill du utveckla det lite? Ja, just det. Nej, men det, vi har precis dragit igång ett sånt program där vi håller på att etablera konceptet egentligen. Vi ser ju att det är otroligt svårt att driva förändring, och vi ser att ledare, både hälso- och sjukvården och socialtjänsten, i stor utsträckning saknar de verktyg som krävs. Tittar vi bara i hälso- och sjukvården så är det inte ovanligt att man som chef har en 60-70 direktrapporterande underställda under sig. Och det är klart att hur ska man kunna få tid över att driva den här förändringsresan? Och vi ser också att digitaliseringen, som jag sa, den stökar till. Människor kommer få sluta göra det man gör idag. Man kommer få byta arbetsplatser, ändra sitt sätt att arbeta. Så verktyg i den resan, hitta de goda exemplen. Hur har man lyckats i olika delar av landet för att sprida den kunskapen? Så det är ett sådant program som vi inleder nu. Det kanske finns frågor i publiken också. I så fall vill jag gärna avsluta med att ställa en fråga till Sofie. Kommer vi lyckas fram till 2025? Det är klart vi kommer. Jag kommer aldrig tappa tro på det. Håller ni med? Absolut. Då får jag tacka så mycket. Så ska jag säga, ni som inte har sett och läst visionen, den finns på ett USB-minne här framme. En broschyr som SKL och regeringen har tagit fram, så att man kan få en USB och läsa den. Tack för att ni kom.